Just det, närmare bestämt Olstorps festplats i Tidan. Här pågår just nu en dansbandsfestival i tjusig miljö. Vad sägs om 4000 kulörta lyktor? En äkta kärleksstig och Sveriges enda riktiga separata buggbana. Ikväll är det Grönvall som uppträder här. Ni kanske känner till dem med låtar som En plats i solen och Du har det där. Det här kommer bli en riktig hel kväll. Med hjärta fullt av längtan efter kärlek och välbehag har jag sökt i långa tider efter den som jag vill ha. Jag har ännu ingen funnit trots alla som gått förbi, för ingen har lärt att känna den person som jag egentligen är. Ja, en riktig dansbandskväll är förstås ingenting utan ett riktigt bra dansband. Är ni peppade inför ikväll? Givetvis. Hur gör man för att få igång publiken på en dansbandskväll? Ja, det krävs ju lite rutin på det första. Det är inte alltid publiken är på hugget när de kommer hit. Och då får vi försöka le lite extra och dra igång dem så att de var glada själva. Är det det? Ja, det får, måste man vara. Fast man har en dålig dag så måste man liksom ge hjärnet på scenen. Blir folk speciella när de är just här? Ja, jag tror faktiskt det, för det är en väldigt speciell park, den här med kärleksstig och med en väldigt romantisk park är det, så jag tror nog att det ska bli en toppenkväll detta. Vad som helst kan hända. Ja. Nej, jag har bara dansat två, tre danser redan. Det är du, en till vet du, sen tar vi den. Vilken dans väntar du på? Ja. En bugg. En bra bugg. En bra bugg, det längtar jag efter. Det är lugnt ikväll. Jag tycker man har sett både en och annan med en Explorer-flaska in i fickan. Nej, som vi har sett i varje fall. Men det är ju inte omöjligt att det förekommer. Men... Vad brukar ni få göra så här kvällar? Det kan vara en del avvisningar naturligtvis, men ikväll har vi inte haft någon än i varje fall. Det är lugnt ikväll. Så vinkar vi här. Hejsan, hejsan, hejsan. Får jag ställa dig den klassiska frågan? Går du hit ofta? Jag har varit här sedan 79. Varenda jävla lördag. Varför det? Jag tycker det är trevligt. Träffar bra folk. Massa vackra frugor, vad ska jag säga. Får du dansa? Jag var jätte 30 år tillbaka va. Men en dansare. Och, ja, det var trevligt. Får du dansa med alla som du bjuder upp? Inte någon har nekat mig än. Jag tror inte. Men hur säger du då? När du går fram till kvinnor och du vill dansa med? Jag säger det. Får jag lov? Och det, inte någon har nekat mig än. Jag tror inte. jag tror inte du gör det heller. Just det, var lite mycket att göra. Men kanske tack. Sen. Tack. Tack. Ja.
den kan jag dansa med. Alla, inget speciellt. Vågar du bjuda upp dem? Du, jag ska säga som till att jag har inte hunnit det. Utan vi bjuder upp mig.